Det ser ut som en jävla Picasso-tavla. Ja, det är normalt. Jag har fått normalt. Vad ful, du är såhär biffig. Tumör typ. Boxare. Kör. Och det ser som han från, vet du det, nyår du vet. Kör. Ta bild. Jag filmar. Jävla CP, inga filmer. Du vet han från nyår. Jävla CP, en harsas kille. Jag sned mun typ. Åh, det är så nej, för min. Kom jag med jävla tumör. Nej. Nu får du inte. Hur är det reglat? Hej. Ra. Tycker jag är så. Flod ämne. Jag fett stor. Vad satt. Det är som basketspelare, kolla. Det är som Shaquille O'Neal.